De läckta dokumenten från advokatbyrån Mossack Fonseca i skatteparadiset Panama har blivit en global praktskandal. Och nyligen upplöste den isländska statsministern parlamentet efter att det blev känt att han var en av dem som gömt pengar. Per Lindvall, EFNs egna kommentator. Vi ska såklart prata om det här, men först, hur uppkom de här skatteparadisen? De första länder eller stater som började konkurrera med så här låga skatter, det var i USA, den två delstater New Jersey och Delaware började erbjuda företagen lägre skatt om de hade sitt säte där. Och när var det här? Och det var på 1870-talet, men man kan säga att Delaware är fortfarande en väldigt populär stat på grund av sin lagstiftning. Över hälften av S&P 500-bolagen har sitt säte i Delaware, som är en liten delstat. Kan man tala om någon guldålder för skatteparadiser? För nu verkar det vara svårare att vara skatteparadis. Ja, det har vuxit över tid då. I Europa har vi haft först Monaco som hade en all-inkomstskatt som drog till sig en massa rika människor och ex-kungar och annat. Och sen efter första världskriget när Schweiz och Liechtenstein etablerade sina banksekretesslagar. Många fransmän, tyskar flyttade sina pengar dit. Dels för att komma skatt men också inflationen som var väldigt hög runt om i Europa men inte i Schweiz. Vi har en lista på skatteparadisen här. Och de som är fetmarkerade, berätta. Jo, den riktiga guldåldern, den kom 60- och 70-talet när man började handla med såna eurodollar. Man fick en offshore-marknad. Det är därifrån det kommer att man handlade dollar utanför USA. Och för att inte det skulle beskattas så började man göra det i olika länder. Då. Man började på Schiphols flygplats i Holland. Och så. Men sen samtidigt så, när det brittiska imperiet upplöstes så behöll man ändå vissa kronkolonier och overseas territories som formellt sett är lyder under brittiska kronan men som har en egen skattelagstiftning. Och man såg det här som ett sätt att liksom utveckla de här ofta lite efterblivna länderna. Att, ja, men de kan börja konkurrera om det här. Så att det fanns en vilja hos den brittiska regeringen att göra någonting åt något som kostade pengar. Samtidigt fanns det andra som såg väldiga möjligheter att utveckla de här, inte minst bland företag och banker och revisionsbyråer. Och tittar vi på den grafen igen, då ser vi alltså att de fetstilta, det är ju de som då... Ja, det är brittiska som har stark koppling till britter. Antingen är de kronkolonier så att de lyder under, jag menar, det är brittiskt beskydd. Så att det gör ju också att man uppfattar lagstiftningen som väldigt stabil. Och sen ser vi att det är andra länder som Hongkong och Singapore. De har ju också kopplingar till Storbritannien. Och hur mycket pengar har hamnat i de här länderna? Ja, det finns ju, eftersom de har olika roller, men ofta är de ju hemliga också, så att det vet man inte. Men statistik från BIS, Bank of International Settlements, som jag såg från 2010, de räknar med att ungefär hälften av alla finansiella transaktioner studsar på ett konto i något skatteparadis. Och ungefär en tredjedel av världens alla finansiella tillgångar har en ägare som är registrerad i ett skatteparadis. Så att det är väldigt stora pengar. Ja, det låter oerhört mycket. Men sen så, det finns ju till exempel Holland. Ja. Som, ja, och sen så finns det ju Virgin Islands, Cayman Islands. Så kan man dela upp det här på något vis? Ja, det kan man ju. Det är lite grann... Så att ju närmare, ju mer civiliserade vanliga länder, då handlar det om liksom ganska rena upplägg. Ju längre ut du kommer, ju smutsigare blir det. Då blir det mer sekretess och det är penningtvätt det handlar om. Men samtidigt har man också specialiserat sig inom olika nischer. För om man går in på de här bolagskonstruktionerna så ser man att det inte bara är ett bolag på Cayman Islands utan det finns på Cypern, det kan finnas i Luxemburg och så vidare. Så det är en enda webb och det är för att utnyttja de olika möjligheterna i de här olika jurisdiktionerna. Mm. Om vi går över till Sverige, hur har svenskarnas relation till skatteparadis förändrats, skulle du säga? Ja, jag tror att den har förändrats. Vi hade en våg där på 70-talet. Vi hade extremt höga skatter med Pomperipossa och så vidare. Och Astrid Lindgren och Ingvar Kamprad flyttade ut. Många företag flyttade sina säten av skatteskäl. Och då tror jag det fanns en förståelse för det, för skatterna var extremt höga. Och sen kom ju Mona Sahlin och sa att det skulle vara häftigt att betala skatt på 90-talet. Men det tyckte man var lite löjligt då. För till och med hennes efterträdare Göran Persson omfamnade. När posten sålde sina postfastigheter så paketerade man dem på ett oerhört skatteeffektivt sätt. Så att ett statligt bolag liksom
skatteplanerade. Det känns lite absurt idag. För idag har pendeln svängt tillbaka. Och jag tror att även inom näringslivet så omfamnar man Mona Sahlins ord att man ska göra rätt för sig och betala skatt. Och det måste ha hänt mycket. Vi har ändå blivit av med gåvoskatt, arvsskatt och förmögenhetsskatt. Vi har ju en ganska förmånlig beskattning idag, inte minst av kapital. Mm. Och vad har annars varit svenskarnas favoritskatteparadis, skulle du säga? Jag tror att det, så här, privatpersoner och så var det länge Schweiz. Men sen med den här finansialiseringen och liksom etableringen av de här stora kapitalflödena och kapitalförvaltarna så har det ju flyttats ut. Så att nästan alla svenska företag har någon treasury i Luxemburg. Och många fonder, svenska fonder hade länge Luxemburg som bas. Och så tittar vi på private equity. De håller till på Kanalöarna. Hedgefonderna de är längre bort. De är på Cayman Islands eller Bermudas. Mm. Och nu har ju snart dragits åt, minst sagt, i november 2015. Sen dess då har Sverige då, eller Skatteverket har avtal med alla länder i hela världen. Hur ser det ut? Är det många som sitter kvar i strukturer som de inte kommer loss från? Så kan det nog vara. Sen tror jag att man ska ta det där avtalen med en nypa salt. För att jag tror att Skatteverket måste veta vad de frågar efter. Och det kommer inte många av de här länderna att upplysa om eftersom det här är deras viktigaste inkomstkälla. Så att, men jag tror att de här stora avslöjandena, det här är ju inte det första. Det har kommit en handfull sedan finanskrisen där enormt mycket dokument har läckt ut. Det är nog den stora riskfaktorn och skamfaktorn. Hur har det gått till och hur har man lyckats komma åt de här dokumenten? Ja, det vet jag inte. Men det är ju den här digitaliseringen som gör att du på en USB-sticka kan få liksom tanka ner hela, som en advokatbyrås, alla dokument. Det var ju 11,5 miljoner dokument i det här Panama-bolaget som läcktes ut. Och för några år sedan så var det ännu större läckor. Så att det här är ju liksom väldigt värdefull information och som den här Liechtenstein-affären som rullades upp 2007-2008, det var ju en anställd som helt enkelt sålde informationen och sålde den till de tyska skattemyndigheterna. Så det här har ju naturligtvis väldigt värde också. Förutom då risken att bli påkommen, vi har ju till exempel Starbucks och Apple, när vi pratar om att acceptansen för skatteparadis har minskat, kommer man kunna fortsätta som så stora företag? Nej, det vill dels liksom, man måste ju känna av opinionen och de här bolagen liksom bygger sin framgång på att de är väldigt populära och Google har ju inskrivet i sin bolagsordning att de ska do good och då kan man kanske ifrågasätta det om de inte betalar någon skatt naturligtvis. Samtidigt så finns det är så stora tal det här så att incitamenten att hålla nere skatten och så där, de kommer ju finnas kvar och det är väldigt komplicerade strukturer och väldigt svårt att komma åt. Ja, vi har en graf på det här på Gunvor där man ser då exempel på hur det kan se ut. Och hur otroligt många länder och dotterbolag som är inblandade. Vad säger du om det här? Ja, det visar ju dels man har som ägarpilarna. När man ser de ägarbolagen så har du ett British Virgin Island-bolag. Du har en Liechtenstein Trust. Och det är de som har varit kändast som de mest hemliga. Där det är lättast att hemlighålla vem som den slutgiltiga ägaren är. Och just vad gäller Gunvor så köpte Torbjörn Törnqvist ut sin ryske partner. Men det är väldigt svårt att veta vad som egentligen har skett och hur de här strukturerna ser ut. Och man skulle lika gärna kunna ha haft IKEA, för de har en motsvarande nät av bolag med olika kopplingar där man har ett holländskt bolag som får royalties för att royalties beskattas knappt i Holland och så har man Liechtenstein stiftelser och allt. Men har det någon betydelse för hur kapitalet används om man då har kapitalet? Nej, kapitalet finns ju inte i de här skatteparadisen utan det går igenom de vanliga finanscentren. Så att City of London har ju sin styrka i att de har dels en del av sin styrka i att de har de här kontakterna och har de här lösningarna där man rent juridiskt kan ha pengarna någonstans men i praktiken så jobbar de ju som vanligt inför som ryska i stort sett alla ryska oligarker tidigare ägde de genom
Cypernbolag eller British Virgin Islands, men tillgångarna finns ju kvar i Ryssland. Mm. Om vi då går över till Panama, vad skiljer Panama från andra skatteparadis och varför har det här hänt just här? Ja, det är också svårt att säga. Nu är det här en advokatbyrå, så att de här bolagen har inte funnits i Panama, utan de har funnits i alla de här länderna. Och Panama är ju ett sånt där land som ligger ganska långt ut i den här webben. Panama har ju liksom en politisk historia att vara väldigt korrupt och sådär. Så att det är ju det är stor mängd papper, men jag tror inte att det här är liksom den centrala hubben i den här nätverket. Så det är en liten del, men beskriver ändå hur omfattande hela den här världen är. Ja, för vi talar om ett skatteparadis och en advokatbyrå och de här otroligt stora följderna som ändå har blivit. Hur stort kan det här bli? Är det här början på slutet för skatteparadisen, skulle du säga? Ja, jag tror det är, som sagt, det är olika krafter där. Det är stora pengar och de väljer ju oftast det. De liksom vill minimera skatt. Det tror jag att det är hjärtat på många liksom affärsidkare. Det är en kostnad. Och samtidigt så måste man värna om sin så här image, och då ska man göra rätt för sig. Så det är lite olika krafter som strider här. Och samtidigt pågår det ju också en så här konkurrens länder emellan att sänka sina skatter, som när Storbritannien sänkte skatten på innovationer och patent för att locka till sig läkemedelsföretag, samtidigt som de ska jaga skatteparadis, och hela den brittiska finansindustrin har starka kopplingar till den här. Så det är lite kluvet det här, tror jag. Dels har man en stor uppretad allmänhet som kräver åtgärder, samtidigt har man då starka intressen som vill bevara status quo. Och vad händer nu, tror du? Nej, jag tror inte att det här är absolut inte sista läckan. Och jag tror att det finns ett starkt fokus på det här, och det kommer att komma fram mer. Det är jag övertygad om. Så att, och det får politiska konsekvenser, som vi såg på Island och kanske även i Ukraina. I Ryssland lyckas man ju skaka av sig det här ändå. De har ju kontroll, upplever de. Tack så mycket. Tack.